vet ni vad? Ni har jobbat klart för ikväll. Ni var hela 460 794 människor som var med och röstade här ikväll. Snyggt! Och nu ska ni få veta hur ni har röstat och hur de här, vem som blir då kvällens andra finalist att få tåga kanske hand i hand med Smash Into Pieces in i Friends Arena i Stockholm. Vi har 5 förväntansfulla artister och vi har 8 tittargrupper att fördela. Och det ska vi göra i mesta möjliga spänningsordning. Och vi börjar nu. Första gruppen som ska få dela ut sin 12 är 3-9-åringarna. Och de väljer att ge sin 12 till Adam Woods! Grattis! Och resterande poäng fördelas på det här sättet ifrån den här tittargruppen. Och vi går vidare till nästa grupp, grupp nummer 2. Där hittar vi telefonrösterna. Ni som har ringt in, ni vill ge eran 12 till Elisa Lindström! Och här ser vi då hur resterande poäng delas ut. Slås ihop och då är det Samir och Viktor som ligger i topp. Då går vi in på 3:e tittargruppen. 75 plus är det som nu ska få dela ut sina poäng och vi börjar med eran 12 och den har ni valt att ge till Elisa Lindström! Grattis! Och resterande poäng kommer att halka in på listan här nu och lägga Elisa Lindström i topp. 3 tittargrupper har nu sagt sitt och det är 5 tittargrupper kvar så att det är långt ifrån avgjort det här, eller långt och långt, det är 7 minuter bort, men det är många poäng som ska delas ut i alla fall. Ja, alltså wow, slagen är tillbaka i Melodifestivalen. Elisa Lindström har alltså fått 2 12-or och redan slagit totalsumman som hon fick totalt för sin förra låt som hon tävlade med. Vilken comeback! Precis som sist så går Elisa hem i den äldre gruppen och vi har redan klarat av 2 stycken väldigt spännande grupper. 3-9 och telefonrösterna, de brukar skilja sig ganska mycket från alla andra. Vi tittar vidare. Vidare till 4:e tittargruppen och där hittar vi 45-59-åringarna. Det är min grupp. Då ska vi se hur vi, eller ni, har röstat. Vår 12 vill vi ge till Lisa Ajax! Grattis Lisa! Och här kommer resterande poäng från den här gruppen. Och då ser listan ut på det här sättet. Lisa Ajax ligger i topp. Då tar vi 5:e tittargruppen. Där hittar vi 60-74-åringarna. Och den här gruppen, de har valt att ge sin 12 till Elisa Lindström! Grattis Elisa! Och här kommer resten av poängen från den här gruppen och då är Elisa i topp. 6:e tittargruppen. 16-29-åringarna. Är det dags att höra ifrån nu. Och de har valt att ge sin 12 till Lisa Ajax! Grattis Lisa! 12 poäng till Lisa Ajax och resterande poäng från den här gruppen fördelas på det sättet som gör att Lisa är i ledning. Då är det bara 2 tittargrupper kvar så det är, nu det blir riktigt, riktigt spännande. Vi tar näst sista tittargruppen nu som är 10-15-åringarna. Och de har valt att ge sin 12 till Lisa Ajax! Och resterande poäng fördelas på det här sättet. Lisa ligger kvar i topp. Då är det bara en 12 kvar att dela ut. En enda 12. Och den kommer från 30-44-åringarna. Då ska vi se hur har den här gruppen valt. Deras 12 går
till Lisa Ajax! Och det här betyder att när alla poängen är utdelade så är det Lisa Ajax som kommer att få göra Smash Into Pieces sällskap i Friends i finalen. Grattis Lisa! Ja, där hade vi Lisa Ajax och Smash Into Pieces alltså till final. Till finalkval ikväll går Elisa Lindström och Adam Woods. Det betyder att vi har sett klart nu på Samir och Viktor och Melina Borglov för den här gången. Hur tippade ni nu då? Ja, det var väl lite oväntat det där. Ja, jag ska faktiskt erkänna. Jag hade inte rätt på Lisa. Det hade jag inte! Det får jag äta upp. Det hade jag, men jag hade tippat Samir och Viktor vidare till finalkvalet i alla fall. Ja. Lisa Off Alive blir ju Lisa Ajax fjärde finalplats. Och låten är skriven av David Lindgren Zacharias, Viktor Krone, Sebastian Atas och Viktor Sjöström. Vilken härlig comeback! Verkligen! Sist så gick det ju inte så bra när hon tävlade med Niello, men då fick hon en stor Spotify-hit. Men nu är hon tillbaka så går direkt till final. Det är andra gången Lisa Ajax går direkt till final. De andra två gångerna har hon tagit turen via andra chansen, eller som vi idag säger, finalkvalet. Just precis, det är så det heter nu. Det gör det då. Lisa tackar Ajax publiken och verkar vara redo, va? Omspel! Då kör vi! Somebody else, and it hurts like hell. I never thought I'd lose a friend, but I wish you well. It's kind of odd eating alone. I'm stuck in my couch and you moved on. I know you met somebody else, and it hurts like hell. I said I met somebody too. Happy that I'm over you. I don't care about what you do. Hope we never meet again. Tell your sister and your friends this is where I'm starting. I'm such an awful liar. I'm afraid that I can't let you go. I'm such an awful liar. Should have told you when I had you close. Is it too late to change your mind? I've been waiting in it terribly. I'm such an awful liar. Awful liar. Awful liar. We used to drive till 4 a.m. in my blue Opens. We said we won't look back again, but I guess we failed. I said I met somebody too. Happy that I'm over you. I don't care about what you do. I hope we never meet again. Tell your sister and your friends this is where I'm going. Touch me. Myself that I'm better. That's the lie that I'm living. Every part of me screaming. Such an awful liar. I'm afraid that I can't let you go. Such an awful liar. Should have told you when I had you close. Is it too late to change your mind? I'm beautiful in that I'm love. Such an awful liar. Awful liar. Awful liar. Finalister.